är det packat allting då? Ja, det ska det vara. Okej. Det är bara ditt snus typ. Ja, typ ja. Allting är lastsäkrat och så. Ja, vi får väl köra. Nej, men det ska det vara. Hej och hallå Hej. i kanalen. Ännu en dag i vår husbilsresande. Jag vet, vad hette landskapet? Eller det kommer jag inte ens ihåg. Jag såg på geografilektionen. Vi är i alla fall i Gislaved. Sen vad det är för landskap, det har jag ingen aning om. Som sagt var. Och vi är på väg idag till Falköping börjar vi med. Ja. Och den här resan har vi lagt upp som så att vi satte oss i bilen och åkte norrut. Och sen vet vi inte vad som ska hända. Så att, och sen har vi kollat lite olika städer eller vad man ska säga. Ja, du menar så ja. Och tittat lite. Så efterhand så kanske vi hittar på vad vi hittar på. Ja, eller när vi är på väg hem så sa vi, vet du vad vi skulle ha gjort? Ja, just det. Det kan bli så också. Ja. Så i den här filmen så vet man aldrig vad som händer. Mindre vet vi. Ja. Mer än att vi ska till Falköping. Ja. Dit ska vi. Ja. Och sen får vi använda Google is your friend och ta reda på vad som händer i Falköping. Ja. Eller vad vi ska titta på eller vad vi ska göra eller lite sådär. Det är väl ungefär där vi vet. Ja. Så att, är du sugen på någonting speciellt i Falköping? Nej, bättre väder än här. Ja, för det har regnat hela natten har det gjort. Och där vi står nu i Gislaved på en kommunal parkering, gratisparkering, så är det mer simbassäng än grusparkering kan man säga. Ja, men i alla fall, skit i det nu. Nu har vi pratat sönder det här för alldeles för mycket. Vi sätter oss i bilen och kör mot Falköping. Ja. Och så får vi se var vi landar för någonstans. Så häng med i den här filmen. Så, ja. God morgon. Eller god middag kanske. Jag trodde vi steg upp för 2 timmar sedan i alla fall. Ja, det gjorde vi. Vi har kört en bit nu. Ja. Ja, det är det. På väg till Falköping som sagt var i ösregn. Ja, det är inget jättemysigt väder. Så kan man väl säga. Regnat hela jävla natten också. Ja, väldigt mycket. Kan jag säga också. Nu när vi har kört här så har jag reflekterat en sak på ortsnamnen som vi har kört förbi. Ja. Vet du vad ortsnamnen slutar på de flesta? Inte alla, det ska jag inte säga, men många. De slutar på hem. Ja. Bo. Ja. Och sen var det ett Torp. Torp också, ja. Så vi väntar på villa och hus också. Stuga. Ja, stuga, att det ska sluta på det. Ja. Lagård. Ja. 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 Väldigt mycket. Slott kanske? Nej, det kanske jag överdriver. Läckö slott, men det är en bit till är det. Ja, det är det. Ja. Men du har googlat lite grann nu på under resans gång här vad du vill att vi ska göra i Falköping. Ja, men där finns museum. Ja. Falbygdens museum eller något sånt heter det. Ja. Så vet jag egentligen inte så mycket, men där fanns olika museum som man kunde titta på. Ja. Medeltid eller museum eller något sånt där var det, va? Ja, jag tror det var medeltid och framåt. Alltså vi är ju en historisk miljö just nu, kör vi in i. Ja. Med tanke på vad som har hänt här och med, jag ska bara ta den här. Gud vilken backe det var. Ja. Och det var spårigt var det också. Och öronen slår i lock. Nej, men det här är ju en anrik bygd med mycket historia. Ja. Och är man här uppe så kan man ju gå i det som kallas för Ans fotspår. Ja. Och då pratar vi inte anmäla reklamationsnämndens fotspår. Jaså, är du säker? Ja, helt övertygad av detta. Men däremot så, Jan Guillou skrev ju för många herrans år sedan en hel bokserie om om man var tempelriddare Arn och hans liv. Ja. Och det utspelar sig här uppe på många av de här ställena. Så förhoppningsvis kanske vi får se lite grann av det på museet. Ja. Så det,
sen vet vi egentligen inte väldigt mycket, eller väldigt lite om museet i sig. Ja. Utan vi bara googlade lite och sa, men det här kan nog vara någonting. Det är ju inget, liksom, det är inget väder att sätta sig och vira ut markisen och sätta sig med campingstolar och chilla och ha det gött. Känns inte riktigt så här wow. Nej. Så det, nej. Har du flygplansmuseum också? Ja, det har vi. Mm. Men dit ska vi inte. Nej. Det finns mycket att titta på om man använder Google. Men många gånger när man bara söker på turistbyråernas rekommendationer så hamnar man väldigt, väldigt ofta i de här turistfällorna. Ja. När man ska besöka ett ställe så antingen så frågar man vänner och bekanta som har varit i området, vilket vi gjorde igår. Ja. Vi pratade med Dan, Magnus och Tina som hade varit här uppe och kört en liten sväng för många herrans år sedan. Fick vi lite tips. Mm. Men sen så kan man ju alltså använda, vi har ju det här nya AI som det så populärt heter. Ställ en fråga till en AI och så kan du få upp kanske lite udda saker som inte är turistfällorna. Och det har vi gjort. Yes. Nu kanske det här museet är en turistfälla ändå. Ja. Men det betyder ju inte att den är på något sätt dålig. Nej. Den kan ju vara jättebra. Ja. Men med tanke på vädret så var det perfekt att åka till ett museum. Vi har ju en förkärlek till att åka på museum. Skulle egentligen ha med oss Nemo för det tycker ju han är roligt. Ja, vissa museum. Ja. Han tycker sånt är spännande att titta på grejer och lära sig nya saker. Men han följde inte med. Nej. Det var något annat som lockade. Ja. 4 ben och päls. Här framme är det rakt igenom rondellen. Ja, rakt igenom. Ja, rakt. Bara kötta. Ja. Andra avfarten. Tack, det var lätt bättre än rakt igenom. Ja. Du hade gjort det, va? Absolut. Du ser kullen där. Ja, visst det är lite frestande är det ju. Ja, det är det, va? Att liksom göra ett litet avstamp. Ja. Men vi är strax utanför Falköping nu, va? Ja, eller så vi redan kanske... Jag vet inte exakt var Falköping börjar, men... Skövde, Skara står åt det hållet i alla fall. Ja, Falköping direkt ut ska du... Rakt fram, ja. Ja, jag är på väg dit. Ja, det var bra. Jo, Falköping står det nu. Falköping nu. Ja, precis. Då ska vi se. Ja, du ska fortsätta på denna vägen, säger den. En fotbollsplan. Ja. Ska vi spela fotboll istället, tyckte du? Nej. Du har erbjudit mig att jag ska få bada i olika sjöar, men jag har inga badbyxor med mig så det går inte. I ljuset här framme ska du rakt igenom. Falbygdens ost. Rakt igenom ska jag. Ska rakt igenom. Falbygdens ost. Har de ost här också? Ja, tydligen. Rakt igenom här. Nästa men det är ljus. rödljus är det, älskling. Ja. Jag kan inte köra då ju. Kan du lyssna? Ja, jag ska försöka. Rakt igenom här. Nästa ljus ska vi ta höger. Höger, det är den jag hälsar med. Nu är det grönt så nu får jag köra det. Ja, nu får du köra. Ja. Nu ser vi att du kör. Ja. Nu ser vi att du kör. Ja. Och jag märker det själv. Det är bra att du märker att du kör. Ser du? Ja, men där står en skylt. Falbygdens museum står Just det där. Just det, då ska vi följa det. Nu är vi i Falköping. Ja, men vi har hittat parkering. Och det är också... Var inne på den här macken där vi ju. Vilken servicekille. Han bara, ja men det går inga problem. Där kan du inte riktigt stå där. Men ställ dig där och fixa det. Och han gav oss lite nya tips för var vi skulle åka. Och titta, vi var i Falköping. Ja, trevligt. Ja. Men nu ska vi till, vad hette det? Museum. Minnet är bra men kort. Falbygdens museum. Just det, ja. Inte alls fuskigt och så, va? Ja, men vi går över här. Ja, då är vi på plats. Ja, men jag tar rygg på dig. Från forntid till nutid står det här på väggen. En del av historien om Sverige. Ja, det var ju den jag var med i en gång i tiden. Ja, en rolig filur som ligger här i. Urhunden har vi här.
Ja. Ja, det är inte så mycket kvar av den, Lena. Är det inte det? Nej. Men vid en boplats i Almeö, hundgrav, till 7300 före Kristus. Oj jösses. Ja, det är ju ett tag sedan. Det är en jycke. Det ser ut som en gråhund ungefär. Ja. Trevligt. Jägare vid Hornborgasjön. Kompis till det här. Ja, absolut. Jag har hittat en fisk. Sveriges äldsta ansikte. Är det det? Det står Bredagårdsmannen, Sveriges äldsta ansikte. Jaha. Sensationellt fund 1994 hittade de detta. Cirka 9700 år. Ja. Han var inte 9700 år, Nej, men han levde då. Ja. Levt för cirka 9700 år sedan. Cool. Han levde inte så länge, så många år. Det hade ju varit imponerande. Hallonflickan. Ja, det var den hon pratade om när vi kom in. Ja, en otåligt offer åt okända makter. Blev 19 år kvinna avrättad och nedlagd i Rogestorps mosse för 5000 år sedan. Så man har offrat denna 19-åriga flicka. Och här har man då gjort en... Så såg hon ut då? Ja, vad de tänker att hon såg ut. Fräckt. Utifrån skallen då ju. Ja. Och det är det de har hittat av Hallonflickan. Frågan är varför och sen har de då, här visar de hur de har byggt upp för att få henne att de tror att hon såg Men ut. det är ju det att varför heter hon Hallonflickan? Nej. Det här har jag hört någonting om. Att de påträffade henne med, antingen var det, magtrakten fann man hallonkärnor. Just det, ja, det stämmer. Det här har jag sett på Vetenskapens värld eller något vad det heter på TV. Nej, om det är något, jag funderar på att vi faktiskt har varit på något museum och haft det. Men jag kommer inte på vad. Nej. Ja, vi är ju på ganska många museer. För just det här med att man har gjort ansiktet. Ja. Alltså, det har jag sett hur det i den. Ja, just det. Ja. Så någonstans har vi, vad var vi? Ja. Boplats vid Karleby. Så här kunde det tänka sig ut. Det är lite skillnad. Här finns inte några E4 eller några tunga transporter. Nej, inte riktigt. Temporär utställning de har här. Min djuriska park. Titta, det är ju tillverkat av däck och kedjor som en krokodil. Ja. Den var ju jättesnygg. Och hade man sett den i mörker eller lite skymning. Så hade det varit jätteäckligt. Så hade du, du hade i alla fall trott att det var det. Nej, men paraplyer. Titta i taket. Nej men titta. Ja. Ja, vad fräck. Paraply blir Fladdermus. fladdermus vingar. Ja. Hästruts.
bestående av en väska. Alltså vilket hantverk det. Ja, det är det. Haha. Denna typ bänk eller soffaaktigt. Jag fastnade för den här föreställande dinosaurien. Ja. Men du har hittat en noshörning. Ja. Ja, men där kan man ju slå sig ner. Varsågod och slå den ner på noshörningen. Ja. En sån ska man ha haft i vardagsrummet hemma. Ja. Det här var ju fräcka. Ja. En sån här Sko för att hålla ihop skorna, ja, så att precis. de inte krymper. Ja. Gud vad kreativt. Ja. Bara komma på. Bollgetingbå eller något liknande. Ja. Av taggtråd. Men det här tyckte jag var väl värt ett besök, tycker jag. Ja, absolut. Ja. Men du, jag har fått ett tips. Har du fått ett tips? Ja, som jag tänkte vi skulle ta och utforska. Ja. Ja. Hänger du på? Ja, det får jag Har du något göra. val? Ja, just det. Nej, det har du inte. Nej. Vi kilar vidare. Ja. Nu ska vi se här, Lena. Ja. Jag har fått ett tips från han i macken. Ja. Något som heter Falbygdens osteria. Ja. Ost. Ja, men det är, med tanke på namnet så bör det vara ost, ja. Ja. Och det är tydligen så är det någonting som man vallfärdar till här i Falköping. Okej. Ja. Nu kom tåget. Ja. Det vallfärdar man till. Är du säker? Helt övertygad om det. Ja. Det finns kanske någon sådär. Ja. Men jag tänkte vi tar oss till det här Falköpings osteria. Ja, det gör vi. Och se vad det är. Vi kanske hittar någon ost för kvällen. Ja, jag tror det finns butik och att man fick titta. Men jag tror Ja, du googlar lite grann på det också. Men vad jag förstod så var det inte så. Det tillverkas inte heller längre här. Utan de har andra ställen att tillverka. Vi ser det 4 minuter härifrån bara. Så att det vi kollar. Vi klämmer det. Ja. Häng med till Falbygdens osteria. Ja. Det är godis också. Ja. Det får du gå förbi. Ja, tror jag det. Ja, ingen godis till Lena. Vi ska titta på ost. Men titta här. Det var lite smäll karamell. Ja. Coolt. Ja, men den har vi provat, några av jag, skumtomte. Men den? Blaskjulmust. Tror du den smakar bättre än den julmusten? Jag tror faktiskt det. Den vi drack igår som inte ens smakade julmust. Ja, jag tror faktiskt den gör det. Den var inget bra. Vi ska inte säga vilket bryggeri det var. Marmelad och honung och... Den där är liksom intressant. Tror du den var naturlig, den färgen? Den tror jag inte. Nej. På tal om julmust, ja. Som inte är god. Så behöver vi inte säga mer. Ännu mer godis där. Var det inte en ostaffär det här? Ja. Vad gör du, Lena? Jag njuter. Jag är... Varför tog jag hit dig här? Jag trodde det var ostaffär. Det här är ju tomtaffär. Det är underbart. Och hjälp. Han visste precis vad han sa på macken när han sa att man skulle åka hit. Han hade koll. På ost, ja. Inte på tomtar. Han hade säkert koll på Nej. detta. Ja, vi springer över det lite snabbt. Men ska vi plocka ihop lite grann, Lena? Ja. Så har vi husbilen ikväll. Ja, kanske imorgon kväll också. Om det blir något över. Ja, man vet aldrig. Bara du inte kommer hem med sånt där salami och sånt skit. Det luktar och smakar inte allt gott. Regnet har inte avtagit. Men det här var ju ett häftigt ställe att besöka om man är i Falköping. Falbygdens ost kan starkt rekommenderas. Mycket trevligt. Och plats längst ner där för husbilar också. Många platser. Så det var stor parkering. Är du nöjd? Ja, det är jag. Ja.
Då blir det ostbricka ikväll. Ja, det blir det. Ja, med lite romantisk musik. Måste vi ha det? Nej. Måste vi vara romantiska? Jaha, nej. Folk kan tro vi känner varandra. Ja, nu åker vi igen. Ja. Nu är vi på körande fot tänkte jag säga. Körande fot. Ja. Kärande fot. Ja. Ja, men nu sitter vi i husbilen igen och du kör. Ja, det är korrekt. Just det. Det var ju så jag menade. Ja, vi har lämnat ostfabriken. Ja, där kunde man gått hur länge som helst. Ja, man och köpt hur mycket som helst. Ja, visst. Ja. Och haft en mycket större plånbok. Ja. För det var mycket att handla och mycket att smaka och mycket att äta. Och... Ja, ost, korv, kex, drycker. Men det är som jag sa, vi hittade några ostar. Men nu skulle vi haft en riktigt god stout skulle vi haft. Men det har vi inte med oss i bilen. Dålig stil. Ja. Dåligt planerat. Ja, det måste vara ditt fel. Det är det säkert. Ja. Nej, men det var väldigt mycket. Och så hade det ju börjat komma tomtar och så också. Ja, det är skit i det. Det behöver vi inte prata om. Var är vi på väg nu? Ja, det är du som tar oss. Ja. Vi ska ta några steg i Arns fotspår när vi ändå är här. Just det. Har du sett filmerna med Arn eller läst böckerna? Nej, inte något av det. Finns mer att önska, hör jag. Jo, Arn Magnusson är ju i och för sig en fiktiv figur som Jan Guillou har hittat på. Men det bygger ju mycket på som det var om man säger gamla berättelser och sådana här grejer också. Ja. Som han har gjort en fantastiska filmer av då ju. Och böcker först och filmer sen. Ja. Nu ska vi alltså köra ungefär en 30 minuter ifrån Falköping till ett ställe som heter Varnhem. Ja. Det låter nästan som barnhem. Ja, men det är det inte. Det är Varnhem. Ja. Och det är ju det i böckerna, så det är ju där som Arn Magnusson växer upp och blir uppfostrad av munkarna där. Okej. Jag har ju läst böcker och sett filmerna, så tänker jag det kan vara kul att åka hit när man ändå är här, menar jag. Ja, absolut. Och det finns ju, om man söker på Google så kan man söka på Arns fotspår, så får man upp kartor. Då finns alla de här platserna utmarkerade som man kan besöka. Ja. Men du ska nog se lite filmer, tror jag. Ja, eller inte. Jo, det ska du nog göra. De är bra. Ja. Lite historik och lite sådär. Ja. Men vi tuffar lite sakta på. Vi är framme ungefär 7 minuter i Varnhem. Och det ligger ju en liten bit ifrån Skara Sommarland. Skara Sommarland har vi varit på för några år sedan. Det har vi också filmat en gång i tiden. Ja. Med Linda och Nelly var med. Jag var där på min födelsedag. Precis. När vi sjöng i kön på entrén. Det var Linda. Det var Linda. Men Linda har inte blandat in mig där. Ja, men jag sjöng med. Ja, just det. Du hakade på snabbt när Linda började. Jag var inte så svårflörtad, var jag inte. Nej, det var du inte. Men det var flera som sjöng med i kön också. Tyckte det var spännande. Ja. Fick du tårta sen? Sen fick jag många grattis. Jajamän. När det var funkat. Så många tror jag inte har sagt grattis annars. Nej, det hade de inte. Så att, men idag fyller du inte år. Nej, det gör jag inte. Nej. Så du behöver inte sjunga. Nej, precis. Jag lovar. Men nu ska vi till Varnhem och titta hur det ser ut där. Alltså vilken byggnad. Ja, den är väldigt pampig. Jag har sett många kyrkor i mina dagar, men den här den ligger nog ganska högt upp kan jag säga. Uppsala var förra året, domkyrkan. Den var kaxig. Ja, men det är ju också, Uppsala är ju ett helt annat. Ska jag se om det är öppet där? Ja, jag kan titta. Men annars är det väl förhoppningsvis på. Ja. Nej, inte öppet där. Vi kan ta tur runt, kanske inte komma in i den. Fräckt. Ja, det är det. Väldigt, väldigt fin. Mycket. Ja, ska jag säga. Men lite annorlunda också än många andra kyrkor. Ja, med alla sina vinklar och vrår. Ja, och att det går ut så här liksom. Ja. Alltså, annars brukar det vara väldigt... Vi kanske gick från sidan. Ja. Här kanske entrén är. Det kan vara att detta är huvudentrén. Ja, det är inte helt fel. Det värsta är att man får känna efter. Jaha. Jo då, här är det in så du. Jag följer med dig.
Fri entré 10 till 16. Ja, det är öppet. Ja, varsågod. Dörröppnare på väggen annars. Ja, man kan öppna så med. Wow! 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 Wow, säger jag. Det här var imponerande. Oj, oj, oj. Gud, ja. Det är nästan som man blir lite skakig i benen faktiskt. Oj. Och så högt i tak och vilken orgel som var där. Den var häftig. Men, Detta var mäktigt. ja, jättemäktigt. Ja, mittskeppet är ju imponerande. Ja. Kunde man? Helt bakom liksom Ja. altaret här. Ja. Ja. Det kan vara rätt skönt. Här är någon slags men så- gravsättning. Ja. Men det var ju också lite, nu ska man inte jämföra med Uppsala, men alltså visst, det fanns ju mycket sånt här också. Jag hade önskat att jag vetat vilka som... Var det, ja, Ja, så att man kunde läsa mer om det. Men det kan man säkert. finns säkert att läsa där mer fanns om. broschyrer och böcker där. Ja, precis. Ja. Var väldigt Betydelsefulla människor som har placerats här för sin sista vila. Till minne av den erikska ättens konungar, Knut Eriksson, Erik Knutsson och Erik Lesbe och Halte. Ja, Är det? dessvärre inga jag kände. Nej. Så se här är begravda tillsammans 3 konungar. Så det är de. Man blir lite, när man går i stora kyrkor, man blir lite matt. Blir Ja, man. ja, men det, ja. Man får ett inre lugn. Väldigt skönt att gå. Mycket behagligt. Detta är, kyrkan är ju där ju. Ja, Och sen har de då grävt ut själva ja. klostret då ju. Är det detta då? Ja, det är det du har. Jag fixade en karta till det där ju. Ja. Nej, på baksidan. Där. Där är ju det liksom. Ja. Hur det ser ut. Får man gå in där då? Jag Nej. vet inte. Nej, det var inget. Vänligen Väldigt beträd ej muren, men du kan ja. gå in här. Ja, ska vi göra det? Ja, visst, absolut. Har de då grävt ut? Ja. Och då liksom hur man kan gå här då. Ja, precis. Eller hur man gick. Ja. Jaha. Och då gick man direkt, kunde läsa mig till att man gick direkt ifrån kyrkan in i klostret. Okej. In i de här byggnaderna. Ja. Men det har eldhärjats fram och tillbaka det här stället så att Ja. ja, det har väl inte allt byggts upp. Nej. Men häftigt ändå. Ja, verkligen att man har försökt få fram det igen. Ja. Och sen har ju de här, det finns ju skyltar här med vad de här olika Vad det var, ja. Där står rummen. vad de Här är användes till. klostrets kök Kök, till exempel, ja. har vi här. Och här har vi en rundel här. Tvättrummet. Det var det ja. Ja. Tvättrum var det här. Vattnet var centralt, ja. Ja. Det är...
Här kanske var en brunn här inne då, skulle jag gissa då ju. Ja. Vad kan vi ha mer för några roliga rum här? Jag ser här. En del pelare som säkert har hållit upp taket som står kvar. Ja. Det är ju lite häftigt. Gå där så kan vi gå där sen. Ja visst. Ja. Här har vi klosterfängelset. Om man inte har skött sig antagligen då. Ja, här är kormunkarnas arbetsrum. Ja. Och sen kommer vi då upp här och då kommer ju kyrkogården här sen. Ja. Men visst är det imponerande att få plocka ut detta. Vilken byggnad det här måste ha varit. Det måste ha varit väldigt, väldigt imponerande. Alltså, och sen just att man har kyrkan direkt i anslutning. Ja. Jag läste att det var väl någonstans här som var munkarnas ingång till kyrkan. Vad har du där för något? Kormunkarnas samtalsrum. Ja, det har säkert skett en hel del samtal här. Ja. Sakristia var här ja. Innan man då gick in, för om jag kunde se rätt så var väl det entrén in här någonstans. Okej. Ja. Ja, det är igenmurat där så det var säkert en dörr där. Jag har säkert gjort det ja. Och det här kanske var en innergård som man hade lite trädgård eller någonting. Ja, det kan det ju vara. Det ser nästan ut så. Ja. Och här är ju faktiskt en trapp så att det har ju säkerligen funnits något övervåning kanske. Ja. Men att det är så spännande att se. Skulle gå runt så det här är liksom bevarat. Ja. Och här sprang det ju folk. Var det 11.50 till 12.10 eller någonting sådär. Det var ju antiden ju. Ja. Så, nu är vi på väg igen. Vi har petat i oss lite mat. Ja. Den klassiska husbilsmåltiden vi brukar ha. Ja. Och vad är det? Det är kokt potatis, gräddfil, gräslök och matjessill. Ja. Rödlök också. Rödlök, ja. Sprinklat på. Ja. Och matjessill, eller du tar löksill. Ja. Det är Nemos favorit, fast han vill ha köttbullar istället ju. Ja, det vill han ha. Men du, nu har vi varit på Vanhem och du fick lite historiskt vingslag. Ja. Vi är ju på historisk mark. Och jag tänkte det är ju fortfarande lite dagsljus kvar ju. Ja, lite grann. Ja. Så du vill ju självklart ha lite mer historiskt vingslag, eller hur? Absolut. Var nu en skådespelare, fake it till you make it. Det är klart att du vill. Ja. Jag är inte skådespelare. Nej. Jag är socionom. Ja, men du kan väl låtsas i alla fall. Nej, det är du. Någon jävla fantasi. Nej, socionomer har inte det. Nej, det skulle vara det. Tråkiga figurer. Dock inte alla ska jag säga. Min fru dock. Tack för det. Ja. Nej, men du får haka på. För vi är ju i närheten här. Nu var vi i de fotspåren på Arn. Ja. Men nu är det så att Arn, han skaffade sig en fru också i böckerna. Ja. Kommer du ihåg vad hon hette? Cecilia. Just det. Fusk var det för du koglar upp det innan. Ja, du har sagt det några gånger också. Ja. Hon blev placerad i Gudhem, tror jag det heter, va? Ja, det heter. Som ligger söder ifrån Vanhem. På ett kloster där fick hon. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det var, men det är som ni som har läst böckerna och alltihopa. Men hon var där i 20 år under tiden som Arn var ju... På korståg, va? Ja, han var på korståg, ja. Jajamän. Så att då var hon där. Men frågan är hur mycket som finns kvar. Men ruinerna finns i alla fall kvar, tror jag. Okej. Ja. Men jag tänkte vi har ungefär 10 minuter dit. Och så kikar vi lite grann vad det är för någonting. Ja. Innan det blir mörkt. Ja, innan det blir mörkt, ja. Ja. Yes. Man ska hinna med så mycket som möjligt när det är ljust, vet du. Ja, du tänker så. YOLO. Vet du vad det betyder då? Nej. You only live once. YOLO. Wow. Gud, vilket modernt ord jag svängde. Ja, visst.
Och vem har du fått det ifrån? Ungdomarna Just i det, revyn. ja, i revyn, ja. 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 De säger YOLO, säger de. Ja. Ja, nej men 10 minuter kvar som sagt var, så är vi på plats. Ja. Häng med vet jag! Ursäkta att det blåser. Man brukar dra den bakåt. Så. Nu ska vi se. Lite snabba steg i blåsten. Så kan väl du gå in där. Här kan vi gå in. Titta så fint. Ja, du står där och frysa. Ja. Jag tänker gå in här. Du tänker gå in här? Ja. Här är Gudhems klosterruin är det här. Ja. Mm. Man får inte gå på muren? Nej, man får inte gå på muren, nej. Nej. Här har vi likadana skyltar som på det andra stället. Drottning Katarina. Mm. Ja, vad häftigt detta var när valven är kvar. Ja. Man kan ju föreställa sig hur det här såg ut. Hur pampigt detta var. Ja. När det faktiskt var helt. Ja. Det var ett altare hade stått här då. Okej. Mm. Här var lite mer läat här. Ja, det var bättre. Ja. Vi går Här kan här. nog ha varit ett kök eller någonting. Eller Skulle i alla fall en kunna- eldstad. Ja. Det var ju ett kloster var detta, för Nunekloster om jag inte är helt Ja, felunderrättad. ett kloster. Ja, det Ja. var jag också. Här har vi en skylt till. Och vilken vy det var där ute, och titta får du se. Altare. Högaltaret är det här då. Så ska man gissa på att det här kanske var då själva samlingslokalen. Ja. Katarina av Alexander. Ja. Vad har du för något? Maria-altare. Det är olika altare är det här. Det har varit kul att veta hur det såg ut från början. Ja. Det är nog också något rum. Man går lätt på skylten vad det står. Det vill vi veta ju. Kapitelsalen. Ja. Vigvattenkärl. Ja, det är en liten skvätt i det. Och kommer man ut här ute då, ja. Sovsal. Det var mycket större än vad jag trodde. Bibliotek. Ja. Det var mycket större. Här de här gluggarna, nej, det kanske var fönstret på den tiden Det då. kan det varit det. Kanske. Man tittade ut genom där. Ja, det var inte litet. Nej, det var det banne man inte det. Det var nog en pampig byggnad när den var rest menar jag. Ja, absolut. Mm. Här har du någonting också. Här får du läsa. Friskar i både vind och... Matsalen, lunnor och leksystrar åtskilda i matsalen. Jaha, var det precis. matsal här då? Ja. Ja. Här har vi skylt till. Vad bra att de har skrivit. Detta var köket. Var detta köket? Ja. Aha. En av klostrets 2, eventuellt 3 eldstäder. Så att det som kanske har gjorts mat på fler ställen. Men, Ja, precis. ja. Precis. Häftigt att det blev bevarat det här ju. Ja, det är det. Och sen är det ut mot kyrkogården där då ju. Ja. Ja, då har vi fått lite mer historiskt inslag idag. Ja, Ja. Känner du dig nöjd med detta? det gör jag. Ja. Men vi gör så här att vi hoppar in i bilen. Ja, För det blåser mindre där och regnar mindre där. ja.
Och sen så ser vi vad vi tar oss härifrån nu. Ja. För nu börjar det bli lite skymning. Ja, nu är hon ju 4:30. Ja. Så det börjar ju bli, och nu när det regnar och så blir det ännu mörkare. Ja, precis. Så vi får väl hitta någonstans var vi ska sova i natt. Var ska du sova i natt? I min husbil tänkte jag. Ja, men på vilken ort? Ja, du menar så ja. Jaha. Så tänkte jag. Du tänkte så. Ja. Men vi tar oss till husbilen. Ja. Eländigt väder bara. Ja, det är så... Hade det inte regnat och blåst så mycket så hade man gärna velat titta lite mera. Ja, då hade man kunnat gå mer i lugn och ro. Men nu, det var inte riktigt skönt. Nej. Men nu ska vi vidare, för nu ska vi hitta någonstans vi ska krascha för natten. Ja, det ska vi. Vad har du för förslag? Vi har tittat lite på Läckö slott. Ja, där finns en ställplats. Ja, nere det finns en parkering kan eller man en parkering, men man får stå där i alla fall. Så, för vi har ju också tänkt att vi skulle vilja in på Läckö slott. Ja, vi funderar på det. Ja. Men det blir en helt annan film i så fall blir det. Ja. Herregud, men den här filmen är tillräckligt lång för som det är. Ja. Vi har hunnit med så mycket idag. Men vet du vad vi kör förbi nu? Nej. Hornborgasjön. Och vad är det känt för? Ja, det är känt för en del saker. En del saker, ja. Jag vet bara en i och för sig. Ja, det är såna här pipifåglar. Ja, och du tror att det finns fullt av det nu? Nu är det kanske lite fel årstid för just pipifåglarnas närvaro. Ja, jag tror det med. Jag tror inte att, även om vi kör förbi där så tror jag inte att vi kommer se så mycket. Kan ju finnas någon bortglömd trana som plaskar runt där i vattenbrynet. Du tänker så? Okej. Men jag tänker så här att det börjar bli lite mörkt. Ja, det börjar det. Så vi lär inte se någon pipifågel heller kanske i det här mörkret. Nej. Vi har i alla fall en timme ungefär till Läckö slott härifrån. Ja, det stämmer. Och då är klockan ungefär, kan man vara då? Ja, hon är halv 6. Kommer hon väl vara lite mer... 6 ungefär? Ja, 6. Ja. Det blir ganska perfekt ju att ta kvällen där ju. Ja, det kör vi på va? Summera dagen helt enkelt. Ja. Nu ska jag till höger här vid. Och det är en massa bilar och elände i vägen där. Ja, det är onödigt. Varför finns det? Ja, varför är inte vi själva på vägen? Ja, det hade ju varit mycket smidigare. Men det var lite spännande när vi körde hit. GPSen drog in oss på en liten pytteliten väg, enfiligt traktorväg. Ja. Men det var säkert den snabbaste vägen till platsen. Ja, det var det säkert. Men det hade inte varit jättekul att möta någon där. Det hade inte gått kan jag säga. Nej. Det fanns sådana här mötesplatser, men då måste man ju liksom tajma det precis. Tajma det, eller annars när någon måste backa eller så. Ja, precis. Men det gick bra i alla fall. Ja, det gick jättebra. Så att, men vädret friskar i ordentligt nu, både blåst och regn. Så att, men vi tar oss till Läckö så får vi se var vi landar då. Så sitt på, så kör vi bil så länge. Ja, då har vi landat i... vad heter det? Läckö slott. Läckö slott. Parkeringen på Läckö slott. Ja. Fast vi hittade inte möjligheten att betala eftersom det var överkryssat allting med Easy Park. Ja, och det var ju liksom, de hade typ satt sopsäckar på det. Så gick inte att betala, så vi får väl se, vi får fråga imorgon om det är så att vi behöver betala i efterskott eller vad fan som det heter. Men vi står i alla fall och vi är ganska ensamma. Ja, för det står en parkering för husbilar och en för vanliga. Och vi står ju där i husbilar. Ja. Och ska vi räkna så hittar vi en. Husbil? Ja. Ja, det är vår. Ja. Ja. Så ofta. Så... Men nu blir det lite ostar efter att vi har varit på det här osteriet. Osteriet? Det hette så. Hette det osteriet? Ja, i Falköping. Ja. Det var väldigt svårt att välja där. Det var alldeles för mycket gott. Mycket det var att välja på där. Men vi har valt ut några stycken i alla fall. Har vi gjort. Så att lite kex och lite ostar och lite nu skulle jag haft lite romantisk musik så. Romantisk musik blev det nu också. Tycker du att det ska vara lite romantisk musik eller? Det går bra. Det går bra med romantisk musik. Normalt sett är min fru inte speciellt romantisk. Men är inte sant då? Ja, skål på det älskling. Skål. London Pub Ale funkar alltid. Egentligen skulle man haft en god stout till detta eller något liknande.
det hade varit. Varför men har du inte det? Det var dålig planering. Det var det. Ja. Så att, men vi tänkte vi skulle mumsa i oss där. Eller är det Dan Magnus fel? Det var Lena som sa det. Att inte vi har någon stout med oss husbilen. Vi? Du? Jag? För du dricker ju inte det. Nej, just det. Nej, du har provat några stycken och du tycker inte de är goda. Nej, men jag tycker de är goda. De passar bra till ost. Jag tänkte vi skulle planera lite grann inför morgondagen. Ja. Nu står vi här på Läckö så det blir ju ganska naturligt vad vi ska göra i nästa film. Ja. Vilken cliffhanger det blev, kände jag. De kan gissa, tror jag faktiskt. Lena ska bada. Nej, inte det, nej. Nej, men det är det vi ska planera ikväll. Klockan är inte så mycket egentligen. Nej, hon är bara... 7:30. Ja. Men det var ju det att det tog ju sån jäkla tid att köra hit i mörker och ösregn och det vräkte ner verkligen. Vi var rätt trötta då. Ja. Sen hade vi varit ute och det var kallt och blåsigt. Och, så att vi var rätt sega när vi kom fram. Något sega var vi. Ja. Men, nej, men nu vill du ha fortfarande romantisk musik? Eller ska jag stänga av den? Den kan vara på. Den kan. Wow! Jag har inte ens hört att den är romantisk musik så det är så nej, mycket. Jag hörde den att den här... Du hörde jag. Jag hör den romantiska musiken. Ja, men jag hör den inte. Nej, du vet att jag aldrig hör radion. Ja, det är lite så är det. Så är det. Men vi ska äta i alla fall och sen så planerar vi inför nästa film faktiskt. Så att det är dags att avsluta denna för den har blivit alldeles för lång redan. Ja. Alldeles för lång. Hur många gånger säger du det om alla filmer? Ibland blir de väldigt korta och då får jag lite ångest för att de är för korta. Ja. När de är under 15 minuter då blir det lite jobbigt. Men det är väldigt ofta att nu har den blivit alldeles för lång. Ja, men då brukar jag dela på dem. Ja. Ibland händer det faktiskt att jag delar på dem. Ja, det blir så här. To be continued. Ja. Nej, men det blir en ny film. Ja. Blir det. Och då hittar vi på massa annat bus. Vi har ringt lite samtal idag har vi gjort. Och vad vi ska hitta på för någonting. Men det kommer i nästa film helt enkelt. Som sagt, så från denna gången till nästa gång och nästa film så säger vi kör försiktigt ute, ta hand om andra och ha det absolut bäst. Hej då! Hej då! Ja, var det inte bra med den musiken då? Ja? Va? Har vi musik på? Ja, du märker ju inte så att du är helt jävla hopplös är du. Ja. Fullständigt hopplös är du. Ja. Du har gift dig med mig. Ja, de säger det. Skål på dig. Skål. Jag var med. Du med.